Viktor Klemming! Ja, jag är alltså här. Jag heter Viktor Klemming. Jobbar alltså som youtuber, VR-kändis och alkoholiserad arbetslös stand-up-komiker. Och det var så Helena som bokade mig åt dig, Micke. Nice. Så det här är hur mycket din fru älskar dig. Det är så kul där. Jag fick i alla fall presentera mig, men liksom, han är en av Mickes bästa vänner, liksom äldsta vänner. Han är en av Sveriges största stand-up-komiker, men Helena bara nej. Vad Micke verkligen vill ha, det är en blötfett bondkomiker från YouTube. Det är så jävla konstigt, men jag har klätt upp mig mycket, jag tar på mig min finaste kavaj som jag köpte när jag konfirmerade mig. Och jag har min enda halsband som jag fick när jag konfirmerade mig. Jag passar ungefär lika bra in här bland överklassen på Östermalm som en god maträtt på en paninrestaurang. Jag hörde ett missförstånd här i själva presentationen. Jag skulle tydligen hylla Micke, jag trodde jag skulle roasta Micke. Får se hur det här blir helt enkelt. Jag tycker bara det är så återigen konstigt att hon bokar in mig när Kodjo uppenbarligen ändå skulle vara här. Jag fastnade lite på det. Det kan ju egentligen bara vara två anledningar till det. Liksom. Antingen så är ju... Han är för dyr! Okej, det kan vara det också i och för sig. Jag tänkte så att man tänkte att hon måste vara rasist eller tycka att Kodjo är skittråkig. Men jag tyckte ändå jag förhandlade hårt om priset. Helena frågade mig, vad var det för gig liksom? Jag sa det, 10 000 på faktura. Och då sa hon det, ja men du kan få gratis alkohol. Då sa jag det, så jävla gött. Jag märker att ni börjar bli jävligt fulla här. Merja. Ställa han sätter sig mycket gratis alkohol så här konfirmerar sig. Ja, men jag bara så alla har koll, för jag vet inte. Alltså, det är alltså dig Micke, och det är alltså han som fyller år. Och vars fru är Helena. Vars bror är Filip. Vars bästa vän är jag. Vars föräldrar är kusiner. Så alla är med. Hur ligger det till? Bra! Men apropå alkande fett om vars bäst föredrag för ålder har passerats. Grattis på 40-årsdagen, Micke! Ge en applåd! Bra! Du ser inte ut som 40, Micke. Du ser mycket äldre ut. Micke ser ut lite som Camilla Läckbergs pojkvän Simon Sköld, fast efter karriären med diabetes. Ja, det var missförståndsställande. Nej, men fan, jag försökte skriva lite skämt om Micke, och då insåg jag det under den processen, för jag fick använda en lista på ett sms jag fick av Helena då, som hjälp, att jag är inte så bra på att skriva skämt. Nej, jag skojar, jag är ett komisk och nikot, och jag kan ge lite tips ännu. Det jag insåg däremot att oavsett hur bra skämt jag kommer med ikväll, så är det ingen som kan vara roligare då än att läsa sms'et till Helena och skicka. Så, kan bara få mobilen, till. Så här, Viktor, sluta skicka dickpics, jag är gift dig fan. Jag kommer sätta mig ner här. Där. Micke gillar såna icke-PK-skämt. Du vet, om invandrare. Och att kvinnor inte kan köra bil. Det är det Micke tycker är roligt. Bara. Tack Helena, det var mycket att jobba med här. Men det står också Micke hatar cyklister. Vad fan har de gjort? Miljöpartister, ja den köper jag. Och Magdalena Andersson. Eller ja, typ alla sossar. Han har blivit tjock. Nej men sluta! Dock, men det står dock, har han skaffat PT nu? Och jag tror inte att hon fick skriva till det så det inte märks. Sista meningen är ändå bäst. Ryggen förstör hans sömn, barnen förstör hans liv och regeringen förstör hans företag. Alltså, jag läste det och jag bara så, vem är jag ska brosta? Fred Karlsson. Men jag gjorde ju som Helena sa i någon naiv förhoppning om att hon då ska lämna Micke för mig. Så ni får komma ihåg att det här är inte min humor, det är inte, jag får avstånd från min egen skämt, det här är Mickes humor. Där kommer då första Micke-skämtet. Ja. Det var en gång två invandrare som skulle gå över en väg.
när plötsligt dök det upp en kvinnlig bilförare som hette Magdalena Andersson. Och eftersom Miljöpartiet hade byggt om alla bilvägar i hela Stockholm till cykelvägar så råkade Magdalena köra över den ena invandraren. Så då vände sig den andra invandraren om och sa, kom nu kebabsås så går vi. Det var mitt bästa skämt i berättning. Det andra skämtet är ett tjockisskämt. Micke går på en strand. Det var inte skämtet alltså. Är det dina vänner här? Han får syn på en magisk lampa, tar upp den, gnider den och ut kommer en magisk ande och säger, jag är här för att ge dig en önskning. Så Micke kliar sig i sitt gråhår. Och så säger han, kan du göra så mitt företag går bra? Och anden svarar, Micke, jag har ätit på panin. Inte ens jag med alla mina krafter kan få ditt företag att gå bra. Du måste önska dig något annat. Så Micke kliar sig i dubbelhakan. Och så säger han, jag önskar att Magdalena Andersson blev en bra finansminister. Anders svarar, låt mig kolla vad jag kan göra med mitt företag där. Ett annat barnenskämt. Tack så mycket, uppskattar dina applåder. Nästa skämt. Nästa skämt är ett annat barnenskämt. Alla barnen lekte med Micke när han var liten. Utom Kodjo och Akolor. Han var på förhör hos Vallentunas poliskohår. Det är den som inte fattar, men det är bara att man inte är rasist så mycket. Det är en fin sak att du inte förstår det skämtet. Vi går vidare tycker jag. Mer tjockisskämt kanske. Micke är så tjock att när han och Helena skulle berätta för hennes föräldrar att Vincent var på väg så trodde de att det var Micke som var. Och det kan man tro på med bohuslänningar, men det är en sann historia. Jag har en också, det var en gång en norsk, en tysk och en Kodjo som skulle se vem som kunde vara inne längst i Helenas föräldrars svinstiga. Först började norsken och kom ut efter Lundsund och sa, grisen fes. Så var det tyskens tur och han var inne lite längre, sen kom han ut och sa, grisen fes. Sen var det Kodjos tur, han var inne ganska lång stund, och så kom grisen ut och sa, Kodjo, du snodde min plasma-tv. Gör jag det här rätt, Helena? Nej. Jag avslutar med ett blondinskämt. Helena går på en strand. Får se på en lampa i sanden, tar upp den, gniden, ut kommer en ande som säger, jag är här för att ge dig en önskning. Så Helena kliar sig till blonda hår. Så säger hon, kan du göra så Magdalena Andersson blir en bra statsminister? Och Anne svarar, Helena, hon är finansminister. Inte ens med alla mina krafter som kan göra en bra sådan. Du måste önska dig något annat. Så Helena kliar sig i silikontuttarna. Och så säger hon, kan du göra så min man blir smal igen? Och Anne svarar, låt mig se vad jag kan med Magdalena Andersson. Ja, tack så mycket. Tack. Jag ska avsluta med att säga det att Micke är en stor man. Inte bara fysiskt alltså, utan jag ska berätta vad han gjorde så att inte så många vet det. Han tog in Helenas efterbrinna lillebror Filip i sitt hem utan att ta hyra när han skulle plugga här till polis, fast att han är analfabet, inavlad och pank. Och jag vet att det enda Micke var lite rädd för så det var att skulle rinna en massa tjejer inne utan hans lägenhet. Och redan första kvällen när Micke ska titta till Filip så märker han att det ligger någon i sängen med Filip och håller om honom. Och Micke ska backa ut, men då ser han att det är jag som ligger där. Jag såg henne, jag såg bara en fem i min arm. Det är ändå hårdig, men ja, det är bara bicepsen. Ja, det här är i alla fall en historia som Micke är väldigt roligt då. Och jag tänkte att jag då bara skulle avsluta med att försöka förklara då. För att jag förstår ju fortfarande inte varför jag låg där och hur lång Filip. Men jag tror att det är, Micke, för att du har inte läst Karl Marx. Alltså, jag är född med dass. Alltså, mina föräldrar har fortfarande inte vattentoalett. Alltså, så du vet, när jag fortfarande går hemma och Filip helt plötsligt ringer mig och berättar att han har tagit 120 säng på Östermalm som inte gjorde av hö. Du vet, jag har åkt direkt och planerat. Är du med? Och alltså, det här
är varför vi från landet hatar er stockholmare och undrar. Det är liksom, ni tar våra snyggaste tjejer som Helena liksom, får dem att flytta in till stan till er liksom, gifta er med era rika överklass, viktiga chefer. Och som liksom säger, kallar er då för progressiv urbanisering, tror du. Och sen undrar varför vi som blir kvar måste ligga med varandra och våra kusiner. Men med slutordet, Micke, jag är väldigt tacksam, både jag och Filip ska jag säga, för att du har hjälpt oss med både gig och husrum och bebisar som vi förklodit Hitler på YouTube. Och vi önskar båda två att vi ändå ska bli lika godhjärtade och framgångsrika och smarta framförallt som du, och få gifta oss med igen.